Vi kvitterade i semifinalen. Lugi vann den andra här. Marcus Olsson, IFK Kristianstad. Hur upplevde du matchen idag? Jag tycker inte vi kommer upp riktigt i försvarsspelet. De får göra lite för många enkla mål på oss. Och sen så har vi väl chansen några gånger att komma igen. Men jag tycker väl inte riktigt att vi tar den. Matchen var väldigt olik den första. När ni redan från start tog kommandot och kontrollerade den ganska väl. Idag var det lite jämnare hela vägen nästan. Nej, det är ju klart. Det blir ju så. Alltså, Lugi är ju starkare på hemmaplan. Det är ju konstigt med det. Men jag tycker vi gör en relativt dålig match och ändå hänger vi med hela matchen. Och det är väl det enda som är positivt idag. Och publiken? Vilken stor skara fans ni hade med er? Ja, de är fantastiska. Och det känns som de höjer liksom hela stämningen i hallen. Det höjer Lugi-fansen sig också lite. Så det är så här det ska vara att lira. Både i Kristianstad och i Lund. Så det. Vad behöver ni hitta tillbaka till på söndag nu, hemma igen? Nej, men prio ett är väl försvarsspel framförallt, att vi kan hitta tillbaka till det vi hade i Kristianstad. Eller haft faktiskt nästan hela slutspelet, framförallt på hemmaplanen. Så. Du hade lite problem med knäet förra matchen. Inga känner jag kvar där, eller? Jo, det har jag, men ingenting som stoppar mig från att spela match. Det krävs ganska mycket för det. Revansch på söndag? Absolut. Tack så mycket.